Då ska vi ta en titt på nya Affinity Duo M. En riktigt läcker tvåpersonsbil som är byggd på MAN. Lite hög tröskel till gasolutrymmet. Men ändå imponerande att man har lyckats få till ett gasolutrymme på en plåtis vägg på det här viset. För tömning, vi har myggnät. Den här Affinity M är alltså byggd för två personer och har ett tämligen litet kök utan soffa. Istället för soffa ska jag säga. Och den har ett Dometic-kylskåp som går att öppna från båda hållen. Ett bord som kan fällas bort vid behov. Sen när man ser bilen på det här viset så är det ju en väldigt öppen planlösning. Med förvaringsrad på passagerarsidan. Och en fransk bädd som kan fällas ut och bli så där bred. Och det går ju fortfarande att passera på sidan när man ska till badrummet. Så fäller man bara ner den här delen väldigt enkelt. Och det blir då en bred bädd. Vi har också överskåp med TV. Bakom. Snygg lösning. Med. Man ser ju, det går ju liksom en rak linje på båda sidor. Och vi har ett badrum som kanske är ett av de större i plåtisvärlden. Med duschkabin, rymlig sådan. Med trätrall. Och vi har handfat och en vridbar toalettstol. Spegel, lite förvaring här och kontaktuttag, krokar. Ja, genomtänkt bil med taklucka här också. Vi tittar här bak. Och det är ju faktiskt mer förvaring än man hade kanske väntat sig när man ser bilen inifrån. Så att här bakom är då duschkabinen. Och man har lyckats med konststycket att ha förvaring på sidan om här också. Man kan till och med ställa in skidor om det skulle vara så. Eller en stor juckapalm. Vi har en elcentral.